Om man, man bortser från kvällstidningsrubriker om vad som ger dig cancer och så vidare, så vet vi att det finns egentligen ett, ett par faktorer som du kan göra för att påverka din hälsa i väldigt, väldigt stor utsträckning. Nummer ett, se till att äta mycket frukt och grönt. Den är, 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 är viktig, och framförallt med, med fokus på grönt. Mindre kött, mer grönsaker. Nummer två, se till att sova och sova ordentligt. Och det här är någonting som är, är vanskligt. För att när vi sover, så sover vi. Vi vet egentligen inte förrän vi vaknar hur vi har sovit. Har jag sovit bra eller har sovit dåligt? Och hur vet jag egentligen när jag sover bra? För det kan inte, jag kan ju bara jämföra med mig själv. Jag kan ju aldrig jämföra sömn med någon annan. för det finns, Hur mycket man nu försöker beskriva, så här känns det när jag vaknar upp, så kommer det aldrig kunna gå att jämföra på samma sätt. Nummer tre, är den, den viktigaste. Om att, att ha familj och vänner. Ensamhet är en mördare och det i faktiskt bokstavlig bemärkelse. Man, man har gjort studier på, på människor som visar att ensamhet, att inte ha nära vänner, stänger av vissa, vissa gener som har med immunförsvaret att göra. Och därmed, om man redan är sjuk, så riskerar man att dö av den sjukdomen. Um, och eh, ytterligare en faktor, balans, eller rättare sagt att inte ha för mycket okontrollerbar, ohanterbar stress. Och sista är att röra på sig, att få, att få fysisk aktivitet. De här sakerna är egentligen ganska enkla och att om man lyckas få, få en, en bra balans i alla de här så kommer man förmodligen, eh, med, eller med stor sannolikhet, att kunna vara en frisk människa.